Nu byter vi ämne. I helgen håller Sveriges största parti kongress. Det handlar om feministiskt initiativ. Strax hör ni Gudrun Schyman här i studion, men först ska vi ta en titt på vad partiet står för idag. I kommunpolitiken driver partiet frågor som jämställt könsperspektiv på kollektivtrafik. Det är det som vi hedrar när vi samlas här idag. I helgen har Feministiskt initiativ 6 i Västerås. De politiska förslagen ska vässas. Det handlar bland annat om stopp för rätt till skola och sjukvård och högre socialbidrag för personer utan uppehållstillstånd i Sverige. Vilken är den viktigaste feministiska kampfrågan idag? Feminister ska kontrollera unga män. Du, apropå finansiering då, om man bläddrar bland era förslag så ser man snabbt att ni vill ha att ni har en mycket lång rad av satsningar. Ska allt det här finansieras? Nej. Nej. Utan det är icke-fråga. Ja. Då byter vi frågan. Ni vill ha 6 med lön. Vem ska betala för det där? Jag tycker att det är en sån oerhört ointressant fråga. Vi har inga pengar någon annan har. Mm. Det är ett allvarligt problem att vi har. Men det är ju ett jätteproblem. Män ska dö, tycker jag ju också. Killmän. På vilket sätt då? Feminister ska dö. Men vi har ju gjort det förr. Jag ska utplåna män. Ett förtryck av killar. Tycker vi att det är väldigt smart att göra. Då byter vi frågan om att det håller på att utvecklas en männens diktatur i de områden där det bor invandrare från patriarkala kulturer. Förorterna, de har en självständighet. Jag lägger mig inte i hur de hanterar sina frågor. Ahmed Mohammed Abdirahman Mohammed Ahmed, han tyckte men håller du med honom då? Ja, jag håller visst. Det är ju en beskrivning av hur det är i många förorter. Ni vill ha försörjningsstöd också till papper. Ja, tycker jag ju också. Nej. Jag tycker det är ett lågvattenmärke också av public service, måste jag säga.